Den här modellen från Hover har en enorm stor kapacitet, vilket gör den idealisk i stora hushåll där botten på tvättkorgen aldrig är synlig. I den här tvättmaskinen får du plats för även de större tyger som överkast och jackor och ändå blir allt fullständigt rent. Förutom att den är extra stor så är modellen också otroligt energisnål, vilket gör att du kan tvätta stora mängder smutstvätt utan dåligt samvete för miljön. Motorn är kolborstfri, vilket medför att den har färre slitdelar än vanliga motorer. Det påverkar alltså motorns livsduglighet och inte minst motorns ljudnivå som också är avsevärt lägre. Du får 11 program där du till exempel kommer att uppskatta ett snabbprogram på endast 14 minuter när det behöver gå riktigt snabbt. Modellen är utrustad med all-in-one tvättsystem som ser till att kläderna blir helt rena varje gång. Om du har svårt att fylla en hel maskin med vit tvätt kan du med fördel använda till exempel all-in-one 20 grader. Här kan du nämligen blanda vitt med andra färger för ett perfekt tvättresultat utan att något missfärgas. Dessutom får du all-in-one 59 och ett fantastiskt ylle- och sidenprogram. Bra timing är något som de flesta uppskattar och det klarar den här tvättmaskinen också fint. Med funktionen framskjuten start kan du ställa in maskinen i förväg så den är klar till exempel när du kommer hem från mötet eller så att du kan tvätta på natten. På så sätt får du en tvättmaskin som kan rättas efter önskan och behov. Om du funderar på något så finns vi givetvis redo att hjälpa dig på telefon.